Den väger cirka 12 ton. Ja, det och det har ju respekt med sig. Framförallt ni som har båtar här vet ju liksom 12 ton båtar har respekt med sig. Det som är intressant med den här båten, skulle olyckan vara framme och hon välter, vilket är väldigt mycket för att hon ska göra det, då är det ett självvändande skrov så hon snurrar upp på rätt kyl automatiskt av sig själv. Och som sagt, i och med att hon är driven med jetdrift så ser vi Figge, han kan i stort sett vända henne på sin egen, runt sin egen axel genom att bara skicka jetstrålarna runt. Han kan föra henne helt i sidled. Han har ingen bokpropeller fram som vissa av oss fritidsseglare har. I aktorn så fäller man ut, om man väckt repen så kan man fälla ut på aktorn så kan man få in en liten båt för att locka vad det finns. Alltså 12 ton båt som far runt här ute som en liten tvåsport. Som sagt är den näst största enheten och mycket av deras uppgift också är att vara behjälpliga som sjöambulans. Louise Åsman ligger uppe i Hörvik och har i stort sett all ambulanstransport från Hanö och däromting och går på de land och hjälper landstinget för det. Vi tackar Louise Åstrand för det och sen är hon så stor så att vi kan inte ha med henne i övningen så hon kommer att få töja här igen. Och sen så kommer vi att få in nästa enhet som är, ser ut som det är Rescue Britt som kommer från Yngsjö. Det är vår hemmahamn här som vi har. Eller de hittar på någonting annat här ute nu. Rescue Britt är en ribbåt. Det är väl det en av de få enheterna som inte är specialkonstruerade utan det är en standardbåt, 8 meter. Ligger med 200 hästar. Rescue Britt står på lastbilen som står på andra sidan här på parkeringen. Och det är så att Yngsjö är den enda sjöräddningsenhet i Sverige som är helt mobil. Så att antingen finns vi finns på lastbil och vi har vår skoter på en trailer på efter valpen som står här. Vi har hjälper även till med Hammarsjön och sjöarna runt omkring här så kan vi till om det behövs hjälpa till. Och eftersom det då, vi ska få lite fokus på det hela så kommer det då bli så att vi skulle bli på redan för att jag vill börja med gummibåten som låg där ute. Och nu har jag fått precis reda på att det finns en medvetslös person på denna. Och därför så funkar vi Rescue Britt nu och så får de sätta igång och börja jobba och ta hand om den här medvetslösen. Och där är även en annan som verkar stå högt upp och vara lite, ja, han står där och håller på med någonting. Och då får vi ju be den nästa enhet, Adam Johan, som är i 8-metersklassen. Adam Johan, och som ni ser då, nu kan vi få in en skoter här. Jag behöver hjälp av en skoter, vi har en man över bord i vattnet. Typen i vattnet inte vill simma till Adam Johan utan vill simma till något annat håll. Så att ja, varsågod ta hand om personen i vattnet.
kommer de små vattenskotrarna som vi har. De går bara 20 cm under vattenytan. Helt fantastiska att manövrera, och där fick han tag i honom och tjova han uppe. Men han stannade inte länge. Det är problemet för den här där att de inte kommer att vara med. Ja, men hallå, vad gör du nu då? Nu fick vi någon ofrivillig i vattnet också. Ja, han den mörka där vet jag inte vad det är för typ. Men han verkar ju inte, han tyckte han hade en pils med näven innan. Så då är det alltså sjöräddningen SMS, ett skoton som är den första, den till och med på spår. Och sen så kommer SGO Johan som är då skotet med honom i Yngsjö. Och som ni ser, det är bara en liten manöver, så är man, har man snabbt fått upp personen från vattnet. Det är i princip ingen styrka som behövs, utan det är ren teknik. När man kan hantera de här skotrarna så är de fantastiska. Man kan gå in på väldigt grunt vatten och hjälpa till. Man kan även möjlighet att sätta spannbord som får fästa den på för att transportera någon som är skadad. Ja, och nu som min själ fick vi upp och ner på en skotra där. Men nu blir jag förvöten. Det är inte sådär väldigt bra kompisar, men vi får väl se. Men som sagt, vad som händer då. Men, och som sagt, dessa är redan konstruerade på ett sådant sätt så att man ska gå av och hantera detta. Och som sagt, även dessa skotrarna går vi ut i väldigt hög sjö. Det finns inga förvägningar. Det som är väldigt... Det som egentligen är hindret med när man går ut på havet så här och när vi räddar någon, det är den mänskliga faktorn. Det finns ingen som kan tvinga oss att gå ut om vi inte själva vill. Men jag kan säga att det är väldigt sällan som vi säger nej, utan det är nästan alltid som vi går ut. Och det hör till saken att Mange i de mörka kläderna han tillhör också en sjöräddare. Han har ingen flytväst på sig, men han har en likadan som en orange, men det är hans egen, så den är svart. Men den är också en sån flytväst. Så alla kanske inte har flytväst, jo jag tror alla har flytvästar på oss. För givetvis ska vi ha flytvästar på oss också när vi är ute på oss. Men de kläder, de här overallerna som vi har på oss, det är så kallade flytoverall. Och där är flytkraft i dem. Och nu har de då fäst den här medvetslösa personen i gummibåten. Vi ser att det är väldigt svårt en plats att jobba. Utan att de har fått få honom från Spanien. Och då ska vi se att han de kan lyfta över till Adam Johan. Och det är ju det här med vattnet. Det är ju inte så där lätt att lägga någon och vila så länge. Eller lägga dem på marken och vänta. Nu ska han hålla på med andra domingarna. Som sagt, vi har även brandsprutor. Eller länspunkt. Det går att använda. Oj, nu höll det på att bli lite löp på andra håll. Det går alltså att använda denna både som hjälpa till att släcka bränder eller att länspumpa om det skulle vara så att den då får in vatten. Nu kan vi se om han kan ta in lite vatten. Hej Mange! Och nu har de fått hjälp. Nu ser ni där att Mange var väldigt nära och det är
Det är alltså inte så farligt när man är med detta eftersom det är jetdrift. Så de drivs utav vatten. Och nu har de fått över den medvetslösa på Visby Britt. Och där blev jag av med Emil för som tyckte att inte han vill sitta i sin båt. Kan vi få sms och plocka upp Emil igen? Försöka hålla honom på båten för en gångs skull. Och vi ska se ifall du går fram och Adam Johan går fram istället. De har lämnat den andra båten bägge två. Nu ska vi se vad som händer med Adam Johan. Det ser ut som att Emil... Och då har man alltså fäst Henke på spannbåden och är på väg in med honom för att kunna lämna över till ambulansen och lösa upp det som det behövs. Det lär vi ju behöva om man inte ligger fast spänd på en spann.